Det var en del frågor som kom in också omkring allmän ryggträning. Hur tränar man för att stärka ryggen, stretcha ryggen och egentligen få en allmän bra rygghälsa? Svaret är väl egentligen samma som vid många andra av de frågorna. Att såklart en allmän rörelse, hitta en träningsform eller en aktivitet som man tycker är kul, är givetvis ett sätt att få en allmän rörelse i kroppen. Men jag tänkte ändå att jag skulle instruera tre övningar som jag har som lite av favoritövningar för att få igång ryggen, eller om man känner sig trött och stel, hur man skulle kunna börja med några enkla hemövningar som knep. Och det här är ju någonting som kan komplettera din övriga träning också, skulle jag säga, för att få in lite mer rörelse i lite fler plan. Och när man pratar plan i ryggen, så är det ju, ryggen har ju en rörelseförmåga som finns i, när vi pratar rotation, alltså hur ryggen roterar. Vi har ett plan som lateralflekterar, alltså lutningar till sidan. Och sen har vi ett framåt och bakåt plan som kallas för sagittal, som egentligen är att ryggen rör sig framåt och bakåt. Det tycker man kan ha med sig, att man försöker få med rörelse i de här olika planen på ett sätt som man är trygg och bekväm i till att börja med. Och sen så kan man alltid öka ansträngningen eller belastningen. Jag kommer visa här en början på några av de planen som man kan börja i, som jag tycker är bra. Den första övningen är en övning som har hjälpt mig väldigt mycket i att få kontakt med rygg och bål på ett helt annat sätt än vad jag har tränat tidigare. Så det här var ett första steg för mig att faktiskt få ett hum om att aha, man kan träna ryggen åt det här hållet också. Vilket kanske inte är så vanligt man gör i sin hemmaträning eller i sin gymmiljö. Så den här tycker jag är ett jättebra sätt att stärka ryggen i det här så kallade sidoplanet. Sitt upprätt. Ryggen är som sagt en upprätt position. Luta sig till sidan. Stannar där man känner att man är ungefär i linje. Samma sak här, kan man använda sig av en spegel för att se att man ligger i en bra linje. Ligg kvar ungefär 2 sekunder i ytterläget, 2 till 3 sekunder. Och så kom tillbaka. Och så upp igen. Övning nummer 1. Övning nummer 2 tycker jag också är en bra förberedelse kanske inför många andra typer av knäböjande övningar. Det är också ett bra sätt att få kontakt i olika delar av sätesrumpmuskulaturen. Ryggen på bollen, sträcker upp, höft och så ner, håller isär knäna här, pressar upp, och sätter sig ner. Och så ner. Övning nummer 2. Den sista övningen, töjövning för höftböjare. Öppna upp höft egentligen. Men också en av vad jag tycker många som har väldigt mycket problem med stelhet och lite rörelsebegränsning i, som är väldigt nyttigt för många trötta, ländryggsbesvär också. Så den här tycker jag är en enkel övning också att hjälpa till att få igång ländryggen med. En, skulle jag säga, en av de vanligare töjövningarna som jag ger för många av mina ländryggspatienter. Och den här är ju också återigen som ut efter förmåga och för i olika utföranden. Men den här är ett av de enklaste sätten, tycker jag. Utgångspositionen där. Och sen glider man framåt. Vissa kanske börjar känna att där tar det lite stopp. Då får man stanna där, hänga in. Kanske man går tillbaka lite grann.
Testa att glida lite längre ut igen. Och tillbaka. Testa och utmana ännu lite till. Upprätt. Bröstkorgen uppåt. Här nere händer inte så mycket. Kommer man bak lite grann med kroppen och lutar sig bakåt så öppnar man upp framsidan ännu lite mer. Upprepa det här några gånger. Håller det här läget. 10 sekunder skulle jag säga. Så man känner liksom att nu är det max. Och gå tillbaka. Den korta höftböjen fäster lite innanför, eller vad ska man säga, insidan av lårbenet. Den har ett ganska stort fäste bak i ryggen också, höftböjen. Psoas, iliopsoas är man kallat. Så den fäster ganska lång del av ländryggen. Så jag tycker många gånger så ser man en koppling där mellan en, vi kan kalla det för en kort och stram för att göra enkel, en kort och stram höftböjare som påverkar mycket av ländryggen. Låt säga att det kan ha med dagligt sittande, 6-8 timmar om dagen. Mycket spinningträning till exempel som gör att vi även blir svaga i de här delarna såklart. Men rörelseförmågan tycker jag många gånger är begränsad kring höft och ljumskar även vid en del ländryggsrelaterade besvär, också bäckenrelaterade besvär, som jag tycker att det är otroligt tacksamt att jobba med den här korta höftböjaren. Så av den anledningen tycker jag att det är kanonbra att få igång den här rörelseförmågan lite mer. Och märker man här att ja, men jag kommer jättelångt i den här rörelsen, här verkar det inte vara några större begränsningar. Jämför med höger och vänster sida också och se om du hittar några sidoskillnader. Kan du koppla det till att det är det som påverkar din ländryggsmärta? Så att testa, jämför höger vänster sida, se om du hittar några skillnader. Och såklart så är det här ett steg på vägen. Givetvis så kan det finnas andra förklaringar också. Men det här kan vara en bra början.